Nu har jag kommit hem från den första teorilektionen. Vi gick igenom kapitel 1, 2, 3 i boken och pratade och hade en liten diskussion om det. Instruktören hade några olika powerpoints som jag gick igenom och som vi tog upp de viktigaste grejerna. Jag kan tycka att den teorin jag kunde sen tidigare hade jag ju kanske lärt mig av att läsa själv i boken och att det kanske inte var så himla givande första teoripass, men jag hoppas att det blir bättre. Innan vi avslutade så gjorde vi ett prov på tre olika delar där jag hade ett fel, eller egentligen så hade jag typ alla rätt fast jag tyckte att frågan kunde svaras på det sättet som jag gjorde, för det var inte fel heller. Så jag är nöjd. Hade varit gött att ha alla rätt, bara för att. Men vi får väl se till att det blir så nästa prov. Imorgon så ska vi prova ut våra våtdräkter och våra BCD-er innan vi ber bort till Frölunda kulturhus där vi ska göra de mer praktiska övningarna. Så det ska bli spännande och hoppas att passet är lite längre än vad det var idag. Det skulle varit fram till 11 först, sen så ändrar hon det till 9. Men vi var klara redan med 8, så jag vet inte riktigt vad de hoppade över. Men jag hoppas att vi får den teorin vi ska ha, helt enkelt. Men jag känner väl att det är nog bra att läsa själv eftersom det är ganska viktig teori. Så att man vill ju gärna inte misslyckas med att kunna räkna ut hur mycket luft man har under vattnet. Det kan bli ganska allvarliga konsekvenser. Ja, nej men så jag är väl redo för att hoppa i båtdräkten och dyka imorgon. Så det ska bli kul. Min väska är redan packad. Vi skulle inte ha börjat utrustning idag för att vi skulle kolla på den. Men gjorde inte det. Tack och hej. Hörs imorgon.